Ladies and gentlemen, would you please welcome your first fighter into the ring from Stockholm, Sweden, Jonathan Hammer! Båda hans Jonathans coacher har faktiskt tävlat i landslaget, om jag inte har helt fel. Han ser pigg ut, Martin. Tycker du det? Så, som att det kommer bli en väldigt rolig första match nu. Det är alltid trevligt när boxarna kommer in med ett leende. Precis som du, Martin. Exakt. Vi är här på roligt och det bästa känslan är på väg in innan det får smälla. Och han symboliserar det vi älskar, så detta här ska bli så spännande. Där. Ja, det är fantastiskt att se. Och det här är ju din gamla viktklass, 63,5. Men Jonathan är ju lite längre. Han är lite längre. Ja. Det är en rolig viktklass. De smäller det och de är snabba. Ja, här går det fort. And now please welcome his opponent from Rytje in Gothenburg, Sweden, Leo Hirschaggi! Och Leo boxar då för Johan Risbergs klubb, Lejonkulan. Det stämmer. En som har tagit fram en väldigt många duktiga svenska thaiboxare genom tiderna. Ja, det har han verkligen. Så att detta kommer nog bli väldigt, väldigt jämnt och intressant. Det hör väl inte helt till vanligheterna att en herrboxningsmatch har en kvinnlig ringdomare? Det är mellan dem. Och det är en väldigt duktig domare. Hon är supervass och rutinerad. Så att, och det blir lite mer av en fysisk utmaning faktiskt att hålla isär två herrboxarna. Herrboxare, kul för henne. Mycket kul. Och kul för svensk herrboxningsstyrelse att få fram så många duktiga domare. Verkligen. Köra 5 minuter eller 5 runder en gång av 2 minuter. Just det. Så vi kan vänta oss kanske lite avvaktande första rond rimligtvis. Eller så vet man inte. Ladies and gentlemen, Ling and Noi Promotions present 5 2-minute rounds in the super lightweight division. Introducing first in the blue corner with a record of 3 wins and 2 defeats. Weighing in at 63.5 kilograms. From Stockholm, Sweden, Jonathan Hammer! Och Jonathan är i den leenden. Härligt att se. And his opponent in the red corner with a record of 1 win and no defeats. Weighing in at 63.5 kilograms. From Rytje in Gothenburg, Sweden, Leo Hirschaggi! Your referee, Heyman Sheeran. Och så den obligatoriska ramwayen. Ingen thai-boxningsmatch utan rituell dans, helt enkelt. Rituell dans och den rituella mongkongen på huvudet. Har förhedrat sin boxning, sin tränare, stilen. Och en obesegrad fighter är alltid intressant att se. Vem är obesegrad? Leo. Leo är obesegrad? Ja, även om det bara är en match så är det fortfarande en vinst. Just det. Just det.
Jag ska också säga så att det är alltså proffsmatcher som Martin menar. Båda herrarna har 20-talet matcher ungefär totalt. Så det är inga duvungar. Nu är det inte många sekunder kvar tills därför vi har kommit hit. Sen drar vi igång med många spännande matcher. Ja, det ska bli jätteroligt. Kvaliteten bara blir bättre och bättre för varje produktion som framgår här. Håller jag med om. Spontant tycker jag att Leo känns en gnutta större i kroppen. Men ja, det spelar ingen roll alls. Nej. De bägge har tränat hårt för att komma hit här. Så de är väl förberedda bägge två. Oh ja, och hoppar rakt in i energikrävande clinch. Och det älskar vi. Oj, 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 han bara en hela ring. Ja, man ser här att Jonathan försöker väl mer låsa clinchen. Kanske inte vill vara där riktigt. Fast de jobbar aktivt. De jobbar väldigt aktivt. Ja. Och som du sa, det är väldigt krävande när man försöker lyfta och dra och slita. Precis. Och då kan vi fråga sig, är det en medveten taktik från Leo att gå in och liksom clincha så idogt redan från början? Att det kan vara att han känner, eller har fått för sig, att han är starkare. Ja, precis. För att visa här. Precis. För att det är ganska ovanligt att gå ut på det sättet, eller? Det kan det vara, men när han känner sig bra i sin form och får bryta ner han. Precis. Det är många runder. Och han har en upptryck mot repet hela tiden, även om det är Jonathan som sätter flackna. Precis, precis. Jonathan skötte sig bra där faktiskt. Han gjorde det bästa av situationen. Det är bra balans där på båda herrarna. Vad hände? Hon där? Tappar skorna där. Ah, domaren tappar skon. Oj. Och så nu får de slåss igen. Ja, det var en udda. Oh, ja, vilken fin armbåge. Jättefin armbåge rakt in. Är det högt tempo i första ronden? Så ska vi raka fyra ronder till alltså. Mycket vackert. Ja, mycket intensiv vackert. Första rom. Inga halvmesyrer från någon av herrarna. De är här. De är här för att slåss. För att visa vad de kan, ja. Vad sa du första? Vem har du här? Jag tror jag ger den till Jonathan faktiskt. Som var mer precis. Och fick in några fler knän kanske. Han fick lite mer, men det var det kraft i dem? Det är jag inte säker på. Precis. Och här kan man ju tänka att dömer domarna, fick Leo utdelning för att han gick in i clinchen. Han var ju den som ville in i clinchen. Han ville in. Fick han någonting uträttat? Det var svårt att säga faktiskt vilken kraft det var. Ja. Han hade tryck mot repen hela tiden. Ja. Svårdömd denna. Det var det. Inte solklar på något sätt, nej. Men det var bra till första. Orkar de hålla tempot här? Framförallt Leo. Ja. Ja, nu är de ju bekanta med varandra i alla fall. Nu kan de dansa ordentligt. Jonathan känner på att dra några sparkar när Leo vill väga in. Ja, ja. Det får pumpa jabben, dra en spark. Han kommer till han ändå. Det tror jag också. Och kanske inte slå ettor. Utan jag tycker ändå att det ser ut som att Leo är lite större. Och har lite starkare. Ja, lite starkare, precis. Känns som att han
Så att har Jonat... känt av någonting själv också och känner okej, låt det gå ut lite. Så Jonathan vill nog inte låta honom få det här praktiska avståndet. Kropp, huvud, kropp. Skulle Leo våga dra på kroppen så tror jag han hade öppnat upp för huvudet. Ja, där blev nog Jonathan lite skakad onekligen. Han har fått ett par rätt hårda slag i huvudet. Ja. Där, ja, fint! Det var efterfrågan. Mm. Men att han skulle försöka kanske inte backa, utan tvärtom våga stå kvar, så skulle han kanske få lite bättre betalt. Han är stark, Leo. Han är mycket stark, utan Leo. Utan tvekan. Och han är duktig på att skapa avstånd där han, ja, där han får mycket gjort. Liksom. Exakt. Hitta sin... fint snorrande där. Nu är det... Håll ut, Jonathan, så får du lite vila. Precis. Det hålls lite i repen, va? Ja, där var ju solklart då till Leo som... Ja, han drar ifrån här. Ja. Han drog ifrån, ja. Och det är det som är så intressant, att en rond som den förra, som var så pass jämn, kommer förmodligen slutligen 10-9 också. Medan den här, som var ganska tydlig skillnad, kommer också vara 10-9. Exakt. Så frågan är bara, vem fick den första? De kanske ligger lika. Så känner det mycket väl bra. Mm. Men som ser ut nu så tror jag Leo kommer att fortsätta dra ifrån. Han känns starkare. Han känns... Ja. Han har hittat sin grej som känns så funkar för han. Ja. Vad hade du sagt till Jonathan om du var hörnan där nu? Jag hade sagt, håll distansen och se till att få igång sparkarna. Kommer in i clinch, lås. Precis. Lås. Sabba. Inte bråka där liksom. Inget bråka, försök inte göra någonting. Bara lås. Ja. Och plocka sparkarna på distans. För Leo vill in. Och sen vill han släppa för slå. Precis. Och så följer upp, inte bara ett och sparkar. Kom igen nu. Där, precis. Det var förmodligen den instruktionen han fick. Bra, nu nytändning. Men Leo svarar bra, alltså. Han är stark i clinchen. Han är mycket stark. Han försöker gå fast där och sen håller han. Ja. Men Jonathan svarar bra, så han knarar med. Det tycker jag. Väldigt bra att röra sig ur den där hörnan också. Man vill inte fastna. Ja, och så inte bara ettor, utan följ upp. Där, ja. Lite mer kropp, huvud, kropp. Ja. Våga gå på kroppen, så faller huvudet. Det där låret börjar se lite rött ut nu. Ja, nu backar han med det. Ja. Men jag tycker han fint hjärta, alltså. Han ger sig inte frivilligt. Absolut inte. Snyggt. Han visar väldigt fin spännvidd på tekniker, tycker jag, Leo. Jaja. Han liksom blandar. Han utom allt som finns. Kropp, ja, exakt. Slag, hoppande, exakt. Push kick, sparka, låga. Han är som så här, alla grejer på remoten. Exakt. Men gör inte han svår på. Han gör sig inte. Det tycker jag, absolut. Ja, där, så, precis. Ja. Och igen. Sista 20 här nu. Han gör det fint när den sparken kommer. Där, ja. Det är jättefint, verkligen. Men det ser inte ut som att det färgar så mycket, tyvärr. Alltså, Leo verkar obekymrad. Men det är bara tredje. Han har två runder till. Det är sant. Och Leo har dratt ner på tempot också. Den var inte så klar. Leo låg visserligen på offensiven. Men Jonathan har nu plockat upp det här med att straffa. Exakt. Och avsluta duellerna. Och då är det inte lika solklart längre. Nej, det blir inte det. Och är det så att han har tagit en liten återhämtare Leo för att komma hårdare ut nu medvetet? Eller är det att han börjar tappa tempot här? Så kan precis. Intressant. Det är så mycket psykologispel också. Att det gäller att inte låta
Leo exempelvis här får känna för mycket luft under vingarna. Utan för att hålla nere honom får man offra lite energi. Exakt. Och det gjorde Jonathan bra. Det tycker jag verkligen han gjorde. Ja. Han hämtade bra. Ja. Det var hans bästa rund än så länge tycker jag. Det är enig. Fjärde. Oh. Jag träffar Leo med en bra jab direkt. Mm. Och bra tempo från bägge två. Så de är verkligen här för sluts. Tänk att Leo borde gå tillbaka till sina low kick. Mm. Där och han... Ja, det där kommer kännas imorgon. Och Leo, eller Jonathan, när han missar måste han följa upp med någonting mer. Alltså. Annars blir det lätträffat. Så är det. Jag tror att Jonathan börjar ana försprånget här för motståndaren och jagar ivrigt liksom. Och tar igen. Snyggt hoppande där. Jättefint, men hade varit ännu bättre om han följde upp. Exakt. Oh. För nu hamnar han på hälarna sen. Ja, de alltså, håller högt tempo i clinchen. Mycket högt tempo. Lyfter på hatten alltså. Men båda herrarna andas ju lite tyngre nu. Bra balans där av Jonathan. Åh, snygg armbåge jag blev. Ja. Det är inget kul att hamna i den där slagkavalkaden liksom, när man bara har fullt på med att skydda sig. Oh. Ja, de, alltså bara lyfta benen är, har man inget så mycket för. Inte så mycket utdelning för dem. Nej. Jag tror att den där går nog också till Leo. Jag håller med där faktiskt. Jag tror Jonathan, för han ska ta hem detta så behöver han göra något spektakulärt. Kan vi sänka Leo? Ja. Ja. Annars rinner det nu utan han. Ja, jag tycker han kämpar på jättebra. Men jag tycker att storleksskillnaden börjar bli uppenbar. Ja, exakt. Ja. Bertut sin rätt här alltså. Det som är så intressant med viktklasser är att vi kan ha någon med så här större torso som i röd hörna här. Men de har vägt in på samma. De vägde in igår va? Ja, vägde in igår. Ja. Jag tycker båda är fenomenalt duktiga. Men ibland så den ena är starkare. Och det ger sin utdelning. Kan man inte hålla tempo på ett så ser utdelning slut. Ja. Men tekniskt gör Jonathan det jättebra. Absolut. Han förlorar lite på styrkan här. Precis, precis. Där, ja. Oj, alltså du måste vara stark för att kasta någon sådär. Du måste kunna kasta, lyfta och sen kasta bort den så är du stark. Alltså. Det kommer att kännas alltså. Men det är snyggt, han krigar på. Verkligen. Och de bjuder på fin underhållning. Men du ser att det är liksom, det är som att Leo har lite grann planterat sig i mitten av ringen nu och är den som kanske styr lite mer. Oh, fint, det är alltid tjusigt. Ja, det är fantastiskt. Sista 50. Vad har du sagt till nu? Om det var varit uppe i ringen, vad har du gjort om det hade varit Jonathan nu, Magda? Jag hade inte backat. Jag hade
stått kvar tvärtom. Chockat. Ja, försökt chocka. Så som man gör nu. Ja. Precis, gå framåt. Och inte bjuda på motstånd. Eller alltså distans. Jag förstår. Jättefint. Nu släpper vi allt vi har. Sista 15 här nu. Nu ger grabbarna allt de har. Oh, det är så fantastiskt. Det är fight. Mycket snyggt. Båda herrarna. Ja, precis. Vad har vi här, Magda? Har vi Leo som vinnare? Ja, jag skulle säga det. Det är en 3-0-vinst. Ganska solklar. Men jag tror att Jonathan kommer komma ur det här starkt. Och det tror jag också. Med han hårdare pannben än någonsin innan. Och han har bra coacher i hörnan, så de kan ta med honom och se vad vi behöver öka upp. Ja, absolut. Men jag tror också att han kan trösta sig faktiskt lite med att bli kastad liksom, ur en clinch. Det är så, han kunde inte ha gjort det annorlunda. Han gav allt. Hans motståndare var starkare. Men blev vi glada för det? Nej, det blev vi inte. Nej, det kanske får bli lite... men jag tycker han... visade liksom... Han visar bra pannben, han visar glädje. Ja. Det ska bli kul att se han igen alltså. Absolut. Och Leo, vilken råtalang. Alltså. Verkligen jättefint. Han var som en schweizisk armékniv. Liksom. Han hade någonting av allt. Och nollan är intakt. Precis. Han har inte förlorat. Ladies and gentlemen, after five rounds of boxing, we go to the judges' scorecards. All three judges scored about 50-45 in favor of your winner. Oh, finish that fem ronder. And still undefeated in the red corner, Leo Hirschegi! Hoppas båda herrarna går hem ikväll och är stolta över sig själva. Det ska de vara, bägge två. De bjöd på fin underhållning, fina tekniker. Mycket tjusigt här boxning helt enkelt. So ladies and gentlemen, I'm joined here with tonight's winner, Leo Hirschegi. Leo, you've brought a lot of fans here tonight. They're all pleased to see you get the win. It was an excellent performance. You won every single round according to the judges. How do you feel? Oh, I think I'm in first time. I think first one also. To fighting in my hometown and have my family and friends there. So I'm very grateful for that. But my performance today was not the best one, but I will keep working further and getting better. So what's next year? Have you got an opponent lined up that you want to fight? I have a fight booked in 5 weeks here in Gothenburg. So I fight at the zone in 5 weeks. And is there anyone you'd like to thank, any sponsors coming into this fight? I don't have any sponsors yet, but if you want to sponsor me, it's just to reach out. I'm grateful for my team, my coaches, friends and family. Ladies and gentlemen, congratulations one more time from Ling Noi Promotions. Leo Hirschegi! Mycket vackert. Och detta är bara början, Magda. Och vilken kväll vi har framför oss alltså. Eller hur?